Hallå allihopa, hej, välkomna allihopa tillbaka. Nu jäklar, idag har vi en riktig god grej vi ska hitta på idag. Eller en tillagning ska jag säga. Vi ska göra en snabb enkel rotfruktspuré som ganska klassisk. En väldigt fin svampsås. Men idag så är köttet, det är den stora... Den stora godbiten. Den stora godbiten. Vi ska göra? Alltså, det vi ska göra egentligen, ganska enkelt, vi ska... Jag vill ju säga skåra, men vad säger man? Skåra, snitta, ja. Whatever you want. Och för att få så att det renderar ut lite fett i den här då som man säger. Liksom. Och sen så kommer vi öppna upp den här som en bok ungefär. Och så kommer vi att fylla den här med lite godsaker. Lite citron, persilja, salvia, vitlök. Nu hade vi bara torkad salvia, gärna färsk om det finns att få tag på. Nu hade de inte det idag, så vi får köra torkad där då som man säger. Och så olivolja. Lite olivolja där. Salt och peppar. Ja. Så det räcker till en ordentlig köttbit. Det ska vara mycket. Mycket salt. Vilka grader kommer du köra kotletten på, pojkar? Vi kör 175. 175 grader i ugnen. Upp till en innetemperatur på ungefär 55-60. Ja. Och sen brassar vi på den. Sen drar vi på ordentligt. Ja. Så vi får lite crackling på det här. Vi ska göra snygga rutor där har vi tänkt. Mm. Och så förhoppningsvis så får vi till en riktigt god jävla crack. Ja. Och den säger upp i 68 grader då framförallt. Då, som man säger. Så att sluttemperaturen kommer att vara 68 i alla fall. Då, så. Ja, det är det. Ja, nej men jag tänker att vi kör igång. Nu får vi sätta farten. Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Idag så har vi en riktig luring för er här nu, för vi tänkte göra en fylld kotlett. Och ja, det har vi redan pratat om här tidigare. Men här ser ni i alla fall att Peter, han håller på och skär i svålen på kotlettraden här. Och det här är ju för att dra ut, eller lösa upp för det här fettet och som ska kunna ta sig ut för att göra den här crackling som vi pratade om. Och här gör vi det här fina rutmönstret just för att, ja men det kommer se lite trevligare ut på när vi serverar på tallriken. Här kan ni verkligen se det fina diamantmönstret. Herregud så fort det kan gå när man skalar grönsaker ibland. Men var försiktiga så ni inte skär. Det Peter gör nu är att han kommer öppna upp den här kotlettraden. Lite som en bok som jag menar på där i början. Och det är egentligen bara för att få in den här kryddblandningen och sältan just i köttet. Nu gör vi det här lite sista minuten. Det går väldigt fort när vi lagar det här. Så att man får verkligen få in saltet i köttet. Så att det blir väldigt gott hela vägen igenom. Så öppna upp kotlettraden lite som en bok. Och sen så börjar ni krydda. Här kör Peter först med citronzesten. För att få den här lilla syrligheten som ändå går igenom hela rätten. Och även där då balansera ut det här lite fetare fläskköttet som ändå men kräver en del fräschör för att liksom bli riktigt behagligt. Nu får Peter ta över. Ja, som Erik sa så balanserar det ju verkligen ut rätten med citronen där. Jag älskar fläskkött och citron, eller typ kalkon och citron. Båda supergott ihop. Det hjälper verkligen. Här skickar jag på ordentligt med salt. Det är en stor köttbit. Man ska inte vara rädd för att krydda stora köttbitar. Samma med pepparn här. Dra på ordentligt. Annars så kommer det inte smaka någonting. Nu snackar vi ordentligt. Här står ju Erik och fipplar med det här snöret som ingen på denna jord förstår sig på hur den funkar. Bara fläcka upp, ner med potatisen och börja skala. Inte lägga någon mer tid på det. Att hacka persilja ska gå fort tycker jag och det visar Peter väldigt bra här. Mycket persilja, plopp, ner i kotlettraden. Mycket av det också, för det ska vara mycket. Snålar man med kryddorna i en sån här stor köttbit så kommer det inte smaka något. Precis som Peter sa. Salvia har vi även här också. Krydda på mycket med det. Och sen så ska vi då
toppa det hela med lite olivolja. Eller låt mig ändra på det. Ganska mycket olivolja. Sen det gäller det att daska till köttet lite så man vet att det är med. Skala, skala, skala. Erik, du ser ut att ha väldigt kul med det. Så du kan fortsätta med det ett tag, tycker jag. Sen kommer vi då till det här. Salta svålen. Och det här gör vi ju framförallt för att dra ur vätskan ur svålen. För att få det här crackling som vi är ute efter. Snåla inte med saltet. Gnugga in det. Och låt det stå ett tag. 15 minutes later. Nej, Peter, nu får du ta den. Okej. Det är faktiskt inte det konventionella sättet att göra en crackling på. Men vi har faktiskt märkt att det funkar bra att göra en sån här dubbelsaltning eller vad man ska kalla det. Och det blir bra ändå. Här ser vi när jag gör en sån enkel styckaknop. Om ni tittar noggrant så kommer ni se hur man gör. Annars har vi tänkt att vi ska göra en liten kortfilm när vi gör det jättetydligt. Och en annan anledning till att vi knyter den här steken är just för att få den så jämnt som möjligt. Så vi får en jämn tillagningstemperatur. Men det blir ju lite stekgraden i sig kommer ju jämna ut sig om det är en jämn stor bit. Här ser vi de här fina rotfrukterna jag har skalat. Potatis, rot, selleri och även palsternacka och lite kronärtskocka. Steken går in i ugnen på 175 grader. Och går upp till en temperatur på där som 55 tror jag vi sa. Hacka lite potatisen för det ska gå fortare att koka. Hacka rotsellerin i samma storlek så det ska gå lika fort att koka den. Och så även palsternackan där i små bitar så det ska gå lika fort att koka. Och hacka rotselleri. Det är gött det. Här steker vi på lite torkad svamp för att få ut den här lite godare smaken av stekt svamp i den svampsåsen som vi ska göra. Ner med den i grädde, lite fond. Och här börjar vi då mosa den här purén. Nu gick det fort där med kokningen men den tänker vi att vi behöver inte kolla på den. Så här kör vi pastanacka, rotselleri, potatismos med en liten mixer. Och så har vi lite vispgrädde, lite muskotnöt. Och även lite vitpeppar i det här. Det här är ju väldigt enkla smaker men som blir väldigt gott. Och här står vi och tjafsar lite om vem som ska i vad och hur mycket som ska i. Och som ni ser, samarbete det är nyckeln till att lyckas med den här matlagningen. Så här fick jag inte lägga i mer. Här kan ni se att steken har kommit upp i hela, är det 55 grader? Så då fläcker vi ut den. 65 grader var det till och med. Ja, precis. Och här kan ni då se när vi skrapar av det här lilla extra saltet. Och vi ska låta den här vila upp sen. Som ni kan se så temperaturen i köttet stiger även efter att vi har tagit ut den. Nu är den redan uppe på 66-67. Och det här är kockarnas hemlighet. Det där är så jävla gött. Crackling som ni hörde. Ni kommer nog inte höra mig när vi skär i den här. Men det där, mina vänner. Det där är riktigt köttgodis. Give me vibes.
Åh jävlar, mm. Det var bra. That's what I'm cracking. Okej, okay, det var lite bra crackling. Here's the fucking money shot. Mmm. That's the way I like it.